Jag skriker och bena viker, säg under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevis. Och kanske i vårt land en vacker dag den bryter fram, för bolsjevismen är en sjuka som är smittosam. Vad är spanskan emot den? Det är ingenting min vän. Jag ska berätta vad jag tror om den. Alltså jag sätter dig vid stugknuten, så kommer det kanske en bolsjevik och kör ut den, slår den på truten och skjuter den på eviga minuten. Tar ens vädersaker, bord, silver och ljusa stakar och kärring, unga krakar och en hel massa andra vädersaker som ej så noga kan specificeras eller är relaterat. Jag är så fasligt rysligt rätt för bolsjeviken, så att jag skriker och ena viker. Säg under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevis. En sitter på sin gård som en har haft i all sin tid och tänker, här regerar jag med mig och min Sofie. Då hörs det ett tjut och då man tittar ut så smäller det ett skott och luktar krut. Åh, ja, ja. Och innan ni nästa repa så slår den i skall med dyngegrepa. Hänger upp en hel trä, ja, kärringar bredvid. Tjuvmjörka korna, bryter år om hona. Slaktar ner kvigorna, är oförskämda mot pigorna. Han är precis maktlös emot ligorna. Jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjeviken, så att jag skriker och ena viker. Säg under mig om bara jag får se en tidning som har en rivning och bolsjevis. Sen tar de hand om krigsmakten då till lands och vann. Rekryten blir general och översten blir meniman. Ja, det blir botten upp på våran samhällskropp. Och därför är det bäst i tisig upp. Åh, ja, ja, för sen har blivit ett sabla elände utan början och ände. De klipper åt telefonen, drar kungen och tronen, ställer till grymma excesser med prinsar och prinsessor och en hop andra noblesser. Ta pengarna från dem, låter fattiga få dem, drar kläna åt dem och låter soldaterna klå dem. Jag är så fasligt prinsligt rädd för bolsjeviken, så att jag skriker och mina viker. Säg under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevis.